Okej, Anis, are you ready? Vi är i Solna i en lägenhet och ska spela in den första scenen till musikvideon. Men det är det sista jag ska spela. Nej, men det har varit... Oj, jag tar en bild. Helt spontant. Åh gud, det är så mycket folk inblandade så jag vet inte ens hur jag ska börja. Ja, det är skicklig katt är det då? Nej, jag sa bara att du kom. Hela processen har varit, jag vet inte, alla har velat det här så mycket så det känns väldigt mäktigt att vi gör det tillsammans. Och sen få presentera det för resten av världen. Det kan vi stämma. Queen of everything. Queen of fucking everything. Det är så otroligt fett att få vara med om något sånt här. Man känner sig väldigt ensam som kvinnlig producent i musikbranschen. Perfekt. Jag vill bara fokusera på att göra det bästa jag kan och det känner jag verkligen att jag får utrymme att göra när vi bara är kvinnor i det här projektet. Jag får en nu jävlar känsla. It's a wrap! Idag spelar vi in en musikvideo till den nya versionen av Queen. Vi har full rulle här. It's people everywhere. It is time to stand up tall. Alltså i den här filmen så kommer man undra vad jag fyller för funktion. Jag har bara sett ut så här hela filmen. Jag bara... Men jag är mer här för att kvinnan äger. Punkt. Det är inte svårare än så. Min text handlar om att man bara reser sig upp och bestämmer sig bara för att... Nej, jag tänker inte låta någon trycka ner mig längre. Jag tänker stå rak. Rakryggad, stark och så tänker jag ta för mig. I should wear this crown with pride. Att Amanda kommer straight from New York är ju rätt fett tycker jag. Att flyget var försenat var mindre fett, men... Ja, just nu så sitter jag i världens största tillkjol på ett rum med sex asfeta dansare, så ja, jag är askul. Alla som är med i det här projektet är verkligen människor som inspirerar mig på ett projekt för kvinnor. För mig känns det som typ det fetaste man kan göra. Nej, jag sa bara att du är cool, så du Jag kände typ att jag ville göra någonting som känns empowering utan att typ predika om vad man ska eller inte ska vara. Alltså, något som känns pepp utan att skrika. Nu tycker jag att alla verkligen har lyckats göra med typ sin idé. En medsyster för mig är kvinnor som supportar varandra, som backar varandra, vart man än är ifrån och som inte vänder ryggen. Very happy to be part of this. I'm doing my best. We just started and I'm glad there's like still a long way to go. For me it's historical, 100% female crew. It's in sync with everything that's going on right now worldwide. Inför internationella kvinnodagen så vill vi på Röda Korset uppmärksamma kvinnors och flickors utsatta position och levnadsförhållanden i krig, kris och katastrof. Alla pengar som vi samlar in till förmån för den här kampanjen kommer bland annat gå till vårt arbete med att minska sexuellt och könsbaserat våld och till att öka tillgången på säker hälsovård för kvinnor. Jag tycker att det är viktigt för att vi här idag, men också vi i Sverige, Röda Korset, alla vi som är inblandade, vi har rösten att berätta och sprida budskapet. Jag menar, det finns de kvinnor som absolut inte har den möjligheten. Det här ska vara någonting som är så självklart
världen över. Men det är ju inte det. Och det är det vi ska ändra på. I alla fall försöka med allt man har. Ställ dig framför dig. Har ni kul? Ja, det är skickligt kallt där idag. Det är det, måste jag säga. Vi döms innan vi föds, vi är de som aldrig hörs. Mina systrar hör dem skrika i nöd. Ja, men det var en gas. Varför då? Så vill du ta den? All right. Ja, men du, de klippar bort det. Du får säga, vi deltar i det här programmet. Ja, men kör du då? Nej, du! Hon vet exakt vad jag ska säga, hon säger det alldeles. Kör nu. Vad var frågan? Med mina systrar från olika hörn. Vi hör olika barn från världens olika hörn. Vi deltar i det här projektet för att vi tycker att det är viktigt att enas. Vi tror på equality. Och det är så kul att hela huset är följt av pussy power. We love that. Lars, kan vi få på set? Hi! Framtiden känns otroligt hoppfull. Jag vet inte, det känns att det är en ny tid. Och det känns att i alla fall jag kommer göra allt för att se till att förändra permanent.